Tjena allihopa och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Idag lirar jag med Kong och Jontes HD för första gången. Lyckas kanske eventuellt dra en liten klatsch på slutet, men det var skitkul att lira med grabbarna och man har ju liksom koll på andra YouTubers hit och dit och det var skitroligt att spela med dem. Jag hoppas att det blir igen. Så att jag tänker inte hålla er på sträckbänken, utan det är bara att titta på hela gamet, så säger jag bara enjoy. En död i alla fall. Ja, han carry oss så långt i alla fall. Och sen så skjuter jag ner Lulle igen och sen... Oh! Nej, det kom någon. Det är en blå sån där här. Såja. Ja, men bara. Att du inte tog bolten. Nej, men det var en kille som kom. Jag var inte stressad. Jag har inte sett bolten igen. Men han dog direkt, va? Nej. Nej. Vem syftar du på? Andra killen eller första killen? Ja, han andra killen. Ja, han dog direkt. Ja. Jag tänkte bara om det var fler pers här eller om det var... Jag har två kills nu, men jag känner att jag tar ut min hem på Jonten nu. Fast på truten på alla andra. Ligger det någon extra tjocka någonstans? Nej, jag hittade precis när jag sa det. Jag har faktiskt ingen hell, eller ingen tjocka här. Jag har en scar. Oof! Vill du byta den mot en bolt? Om jag hade haft en bolt. Jag kan byta en semi-auto mot en bolt. Men... Det är runt. Jag kan ge dig en minikon. Mot? Ingenting. Du får den gratis. Okej. Okay. Mot skaren, va? Ja, du kan få en till semi-auto i utbyte. Nej. Jag hatar semi-autos. Ja, den är bättre än ingen sniper alls. Nej, det är knappt alltså. Jag kör hellre Deagle typ. Ja, fast Deagle är nog skön. Revolver eller Deagle tar jag hellre än en autosniper. Revolver Deagle jag fan alltså. Jag gör så jäkla ont i huvudet. Vill du veta vad som hjälper? Alltså jag menar med revolver. Ja, det var det jag tänkte bara. Ja, okej. Okay. Om jag säger det, man är lite seg. Du är alltid seg. Det är ändå fredag. Exakt, det är fredag. Fast det känns hashtag vuxenbrycka. Det är fredag 13, du kommer ha oss. Men jag vet inte hur många mer matcher jag kommer köra, kan jag tillägga. Nej, du vet inte än. Nej. Vi kör på tills vi vinner, kom. Ni kör på tills vi vinner. Och då kommer du med igen. Du har inget val. Jas, du är ganska duktig, va? Nej. Okej. Okay. Så vi kanske inte vinner. Nej, det ska vi inte räkna med. Jag tycker sen säsong 5 också så har alla blivit bättre. Det är bara över en natt så blev alla skit. Men jag märkte ju det också att jag lirar ju typ så här, alltså jättelite där vid season 2. Precis där i början eller vad man säger. För då lirade jag några games och då var det ju folk som var helt jävla klackkassa. Ja, ja. Men sen så här, alltså jag slutade spela liksom, för jag tyckte spelet var skittråkigt. Och bara, vad fan, det här kommer inte alls bli stort liksom. Och sen så går det typ så här en månad kanske. Och då är det plötsligt så här, spelet hur stort som helst. Ja, det är ju så jävla. Alla började bli bra, liksom. Det var ju där, verkligen där det blev sjukt hypat. Ja, vi körde ju Rocket Ride på de här pump-RPG. Det var ju tider. Nej, jag fortfarande, alltså så fort jag ser någon bygga så blir jag sugen inte. Jag tror inte jag kommer kunna släppa det här, på riktigt. Det har förstört mig mentalt. Vi kan väl påminna om att Kong släpper en video imorgon. Det gör jag mig, så att om ni vill gå in och prenumerera på Kong och kolla videon imorgon så... Då bara gå in och göra det. Men gud, vad spännande. Det kan vi göra. Det är folk i Greasy. Okay. Ah, nice. Nu tar vi dem. Jag har ju en skarlison nu. En hade varit träffad om det inte hade varit ett stängsel i vägen. Oh fuck, där var folk. De är lite utanför Grisha också. Ja, uppe på kullen. Ja.
En är på mig. Vart är du då? Han kommer över mig nu. Ja, kom igen. Hans polare är död. En fan, landade han? Han knockade. Ja, han dog. Ja, jag behöver hjälp nu. Han pushar. C4 kill nu. Han knock. Yes! Oj, eller nej! Oj, oj. Fan! Jag trodde att det var kung. Är det någon som lockar lite öra mot? Jag har totalt slut nu. Ja, jag kan lösa. Jag har 300. Jag har 400 så du kan få mig. Ja, ah, nice. Ja, jag tog liksom till slut på everything. Impossible. Är det någon som behöver lite minisils? Jonathan, du kan få två stycken. Ja, tack. Jag kan också ta om du har över. Jag har en över, om du vill ha den. Absolut. Men bara om du verkligen vill ha den. Ja, tack. Ja, tack snälla. Snälla. Bra, möt mig nere vid... Jag är bakom dig. Jag sprang till dig. Aha, ja, nice. Frågan om jag vågar göra det här. Nu kan du få en. Nej, du tog min jävel. Där har vi den. Vad ska du hitta på, Jonte? Det vet man aldrig. Spännande! Men ja, fan. Jag hann. Jag trodde att du skulle skjuta ner. Jag skulle väl aldrig skjuta ner någon, Jonte. Nej, för det har du ju aldrig gjort. Nej, det har jag aldrig. Mm, nej, det var det jag sa precis. Vad tycker ni om säsong 5 so far? Jag tycker väl det är nice att de har lagt till lite på poppen, alltså. Det är väl det jag känner. Det känns som att det är lite mer utspritt nu, liksom. Ja, jag hatar att de tog bort Moisty. Det är det värsta som går sen ut. Man var väl aldrig Moisty ändå. Nej, det är lite så jag känner också. Moisty var to go stället. Yes, Cod. Ja, vill du skriva det? Behövde du en vinst, då var det Moisty som man drog till. Ja, för då är man så långt bort från cirkeln som möjligt så att man inte behöver komma i fight. Typ, ja, när man kom in i cirkeln så var det 10 kvar, liksom. Min enda solovinst landade jag i Moisty, det säger någonting. Här borta, pojkar, så kommer det folk. Pojkar? Men. Jaha, du kör sån här. Ja, du kör så. De är precis under här någonstans. Vart är kommunikationen? De var här nere, under berget någonstans. Så snart blir jag snipad. Kan vara så illa. Jag bara vet om det. Nej, de är här, de är här. Han är taggad med sniper. Han är taggad med sniper. Jag fick en med sniper. Han är HS-ad med sniper. Ja, han är knockad, va? Ja. Det är två som knockade. Uppe på berget med. Vart är de andra? En uppe på berget east. Han är som jag. Kolla nu, boys. Bam. En till här. Fint. Ja, lyckades som resta min kille, vad fan. Jag som tror jag inte skulle få en sniper kill. Men boys, south east med. Det kommer en jävla bil. Taggad med sniper. Hallå, det är den här bilen vid mig. Två bilar ser jag. Oh fuck, så får jag picka med en sniper skott. Hur fan träffar mig där? Han är typ död. Så. Alltså jag måste ha lite healer, är det någon som har något? Ja, jag har ett medkit. Bandage har jag bara. Jag har medkit. Var det medkit? Jag kommer. Vart är resten? Southeast är folk. Där. Ja, jag fick han. Sniper. Ja, där är en, ja.
Alltså fan att de lyckades reviva min jävel som jag snipade. Okej, vart har de folk? North nu. North. Hej! Det är bara på tal. Fick han också, men han dog inte heller. Shit, jag är precis bakom dig. Jag har inte tänkt på att det är folk i southeast med, uppe på berget. Ja, det är för. Fast jag tror det är någon som pushar dem nu, så de tror jag har att göra. Nej, mitt i pannan på mig. Nej, det var där. Det är ingen av dem som pushar. De är inte innanför, tänk på det. Har du någonting att resa med? Nej. Bara minus. Men jag vet att det ligger under oss. De kommer komma in här, tror jag. Har de kvar? Ja, de är där utanför. Nice. En är vid broken. Ingen sköld på. Jag fick en. Ja, bra. Den till där ute. Såg inte om han sprang. Man ser så jävla lite alltså. Ja, det är sjukt dålig sikt. Nej, han dör. Där kom han. Kundvagn. All right. Jag hittade en lite shield, men det är all loot in i stormen. Typ. Ja, här finns minis precis innanför. Fortfarande folk mot east typ, uppe på berget. Ja, jag siktar för shield. Det är bara 13 kvar nu. Det är hur mycket loot som helst där ute alltså. Det är helt sjukt. Tänk på att det gör nog ganska ont där ute. Jag tänkte också. Ta bara shieldsen som är direkt här utanför. Det var 2 HP. Ninja kallar du mig. Ninja! Vad fan? Inget nu tappar ju min SMG, den vill jag ju ha. Ninja kallar du mig. Det ligger något guldigt där borta med. Alltså jag vågar inte gå ut och ta det, det där som är. Nej. Ska vi dra in i nästa cykel eller? Ja, vi gör det. Upp på berget här, ta high ground menar jag. Fan, stammar jag också. Ni får inte glömma att subba om ni är nya också. Och subba på Jas, och subba på Kong, och subba på Jonte. Glöm inte att lämna en like på streamen. Och kommentera något fint. William Larsson droppar 10 spänn till alltså, 40 spänn, tack så sjukt mycket. Vill inte skryta, men jag spelade med Tabes igår, det var rätt mäktigt. Just det, jag såg någonting om det på... Vad var det, Twitter? Du skrev någonting om det på? Jag vet inte. Ja, det är fan mäktigt alltså. Twitter läggs det ut automatiskt varje gång jag laddar upp. Det är fan mäktigt. Ja, det var riktigt coolt. Han är ju typ, alltså... Han är ju min idol från unga dagar liksom. Ja, jag är ändå sån här, alltså. Jag har inte liksom följt honom, så jag vet ju vem det är, men jag är inte liksom... Jo, ja, jag har också följt honom. Så jag tror att folk är i shifty nu. Jag tror inte de är kvar uppe på berget framför oss. Vi kan väl bara chilla det i utkanten så länge. Vi får väl ta din launchpad där borta igen kanske. Nu tycker jag att vi tar en vinst till Jas video. Det hade varit fint. Det hade varit fint. De är på berget rätt över. Oh my god, 50 spänn William! Var har de varit då? South. Precis. Ja, där vill jag. Sjuk är du alltså, tack så sjukt mycket. Hej, ja det var jag inte som byggde. De kommer ju försöka att ta runda oss eller någonting. Hej, tack så sjukt mycket William, jag ska se till att ändra det sen. De stack. Bra. Det är fortfarande folk precis under dock. Ja,
De är att du inte skriver någonting heller, William. Tack så sjukt mycket alltså. Snyggt. Tackar. Är någon som har sitter på minis? Nej. Nej. Jag sitter bara på bandage. Vi tar sista cirkeln nu ganska kvickt då. Oh shit, det är bara du in mot två. Ja. Hur många kills har du? Fem, ja, det är så här det ska vara. Jämnt och fint. Ingen jämnt och fint. Carrier. Nej, det här är ett starkt lag. Bra försvar, bra anfall, bra målvakt. Det är så man vinner VM. Hur hade du tänkt att vi skulle få in en målvakt om vi redan har sagt tre utespelare? Delar du dig på mitten där? Jag kör ju flygande målvakt. Jag har aldrig kört. Ja, okej. Okay, de är där 215. Uppe på berget, eller? Ja, i det där huset. Båda är där. Så jäkla tråkig är du. Ej, jag får... Åh! Nice! Jag fick jag! Nice! Det är bank för. Det är... Alltså, oh my god, William, tack så sjukt mycket. Det är ingen som har launchspel. Nej, är det tyvärr. Då är det bara lag att ta den ut, för de är låga. Tyvärr. Alltså, what the fuck att jag fick han? Jag bara stressar. Nej, han fick mig. Han är jättelåg och en utav dem är jättelåg. Ja, men du skojar båda två, hur låg som helst. Håll i min liv. Alltså det här är helt sinnessjukt. Han är Raven i one shot. Den andra, ja, han är den andra också one shot. Skojar, jag sköt på fel. Jag sköt på fel, han är one shot 100%. Yeah, det fixar vi absolut, William. Absolut. Men jag gillar att jag gick på fel snubbe gång. Du sa att han var aslåg. Och så gick jag på fel. Ja, jag fick in en pump 85 på en Raven. Ja, han var rätt låg. Det krävdes inte mycket. Nej, han måste ha varit one shot.